Christian är dansk och jobbar i Köpenhamn. Elisabeth är svensk och jobbar i Lund. De är gifta med varann och bor tillsammans i Malmö. De har två barn, Johanna, 19 år, som just tagit studenten, och Nils, 23 år, som jobbar i Köpenhamn. Och familjen känner sig lika hemma i Danmark som i Sverige. När kommer du hem med Christian? Familjen är ett typexempel på den integrerade Öresundsregion som skapar tillväxt och välfärd, inte bara för regionen utan för hela Danmark och hela Sverige. Men än är vi inte riktigt där. Det finns gränshinder som försvårar integrationen. Det är fantastiskt att Johanna kom in på den här kursen i Köpenhamn. Ja, det har du rätt i. Vi har varit riktigt hela tiden. Ja, kul. Det ska vi vara riktigt glada för. Ja, visst. Men siden 2011 har danske universiteter opkrævet en afgift fra svenske og andre udenlandske studerende, som vil studere enkeltfag i Danmark. Afgiften udgør en barriere for det integrerede uddannelsesmarked i Øresundsregionen. Øresundskomiteen er derfor i dialog med det danske uddannelses- og forskningsministerium om spørgsmålet. Nils jobber på Københavns flygplads. Han har långt till pensionen, det är inget han tänker på överhuvudtaget. Faktum är att han inte vet om att han just nu förlorar pensionspengar. I Danmark är det inte alls lika vanligt med tjänstepension som i Sverige, utan istället får den enskilde ta det ansvaret helt själv. Det innebär att en person som börjar jobba i Danmark som ung och inte får denna information från arbetsgivaren kan förlora stora belopp när han eller hon går i pension. Informationen måste helt enkelt bli bättre och tydligare. De höga reseomkostningar för att resa mellan Danmark och Sverige är också något som bromsar utvecklingen i Öresundsregionen. Tågpriserna över Öresund är idag cirka 30% dyrare än rejser av samma längd i enten Skåne eller på Sjælland. Faktum är att tågbiljetterna över Öresund är de dyraste i Europa. Christian jobbar som arkitekt i Köpenhamn. Om han blir arbetslös ska han ansöka om medlemskap i en A-kassa i Sverige. Men som arbetspendlare är det lätt att bli utan ersättning. Om den arbetslöse väljer fel A-kassa uppstår ett glapp i kvalificeringsperioden som gör att han eller hon förlorar rätten till inkomstbaserad ersättning. Men med en enkel regeländring så skulle det inte behöva hända. Och det uppmärksammar vi det svenska arbetsmarknadsdepartementet på. Johannas vän Emily är utbildad konsertmusiker. Hon bor i Köpenhamn men är anställd vid Malmö symfoniorkester. Arbetspendlare beskattas normalt bara i arbetslandet, men Emily blir som andra artister och konstnärer i samma situation beskattad både i Sverige och Danmark. Och betalar därför mycket mer i skatt än andra arbetspendlare. Målet med Öresundskommitténs arbete är två länder, ett arbetsmarknad. Öresundsregionen ville vara Nordens största arbetsmarknad hvis regionen fungerade som ett sammanhängande arbetsmarknad. Men sådan är det alltså inte riktigt idag. Vårt mål är att fjärna minst 3 gränshindringar om året. Idag har vi identifierat 42 olika gränshindringar. Heraf er 23 endnu ikke løst. Vi har således et stykke vej endnu. Hvis vi får fjernet alle grænsehindringer, kan vi skabe et unikt integreret arbejdsmarked med næsten 4 millioner indbyggere. Med dette skaber vi bedre muligheder for vækst og fremgang i hele Øresundsregionen, og dermed en bedre fremtid for alle medborgere.